Men tjena, idag ska vi hem. Men vi tar ett plan som går väldigt sent, 8:30 på kvällen. Så vi har som ändå en halv dag i Spanien. Tyvärr är det lite molnigt och lite kallt, så man behöver jacka. Det går bra. Nu ska vi fara och hyra någon rolig grej. De har något ställe som heter Monkey Rent här. Jag har varit förut och hyrt roliga grejer där de har elektriska sparkcyklar, segways, hoverboards, mopeder. Så vi får se vad vi hyr. Det är jäkligt roligt. Det är som man känner sig som ett barn i en godisbutik när man är där. Det finns allt. FIFA. De här förutsättningarna. De grejerna vi ville ha var... Hade just blivit använda så att de var inte laddade. Och det tar typ 3-4 timmar så har man laddat upp den. Så frågan om vi ville ha något annat, men nej, vi var som inställda på den. Äsch, typiskt. Men nu har solen tittat fram igen, så det är rätt bra. Här har vi vårt bord, känns det som. Titta vad nära kanten man sitter. Och här ramlar inte. Snälla kameran. Aldrig gått in på den här Allihop-butiken utan att köpa någonting. För de har så jäkla mycket roliga grejer. Den här gången köpte jag en sån här grej. En sån här, ni vet i talang när de trycker nej. Jag vet inte varför, men den var jäkligt cool och den lät likadan som den där. Visst var den ganska cool alltså. Så jag och Rassa har ju lovat varandra att bada här i Spanien. Och det är ju sista dagen nu och det är inte så jättebra väder. Men vi ska ju göra det ändå. Men inte i havet. Där går gränsen. Poolen utanför lägenheten, där ska vi bada nu. Vi har inte så många timmar på oss, men vi ska väl det. Vi ska det. På den här restaurangen här, varför jag gick hit, för att de har en papegoja här som heter Larry. Som är riktigt härlig. Men grejen med Larry, det är att han gillar medelålders män. Så när jag var här förra året med min familj, då gillade han pappa väldigt mycket. För att han är en man i medelåldern. Och alltid då pappa kom nära, han visslade efter pappa hela tiden. Och så när pappa kom nära så stack han ut huvudet och så fick han klappa på Larry då. Och sen om mamma då kom, då drog han in huvudet. Han gillar inte kvinnor. Och sen om jag och min bror kom dit, då stack han in huvudet också. Och då sa en servitris här, oh, that's because you're not real man. Ah. Tack för den jävla totalsågningen. Så någon gång då jag är här och Larry sticker ut sitt huvud, då vet man att då är man en riktig man tydligen. Larry vill tyvärr inte ha med oss att göra. Jag tycker det är sorgligt att han är i en sån här liten bur. Men enligt han som jobbar här så är han bara här i några timmar. Sen flyger han fri här i kring och kommer tillbaka. Så det är ju bra i alla fall. Sagt och gjort, vi måste bada. Så nu ska vi göra det. Fryser du redan nu? Åh, oh, gud. Kolla mina skor. Wow. Riktiga gamla gubb. Inte skönt i vattnet, herregud. Du vill inte prata för fan. Du måste börja ta huvudet för fan. Åh fy fan. Åh fy fan. Åh fy fan. Åh fy fan vad kallt. Åh fy fan. Åh. Och mitt hjärta slår så hårt. Ja, jag gillar ju att rata grejer. Men det här vet du tusen vad man ska rata det. Rasse, vad ratar vi det här från 1 till 10? 8. 8 av 10? Nu var du generös. Jag skulle säga 3 av 10. Det var ingen höjdare. Rasse, 8 av 10. 3 av 10. Inte skönt. Ja, vad tror ni hände i säkerhetskontrollen då? En liten random security check som vanligt. Rasmus försökte filma när de random security checkade mig med några jävla plåster som de drog runt midjan på mig och kollade igenom alla mina saker. Men det är som vanligt för mig, det händer ju hela tiden i säkerhetskontrollen. Men när Rasmus försökte filma så höll han på att få en batong i huvudet typ. Det var någon som blev riktigt arg på honom då. För man får ju inte filma i säkerhetskontroller. Så var det, men jag fick det godkänt igen. Alltså de måste ju kunna styra det där. Att när jag går in så piper det så här random security check hela tiden. De måste ju kunna styra det på något vis. Jag måste typ se nervös ut eller någonting i säkerhetskontrollen. Nervös och stressad och lite misstänksam. Typ så här måste jag typ se ut i varje säkerhetskontroll. För det är nästan varje gång. Helt seriöst. Hallå. Så nya plan. Och vi sitter vid en nödutgång så vi har extra mycket benutrymme. Och vi har en extra säte mellan oss. Jag tror det blir en bra flygning det här alltså. Tack så mycket, hejdå!
Tony ska jag och mina rödsprängda ögon berätta hur det ligger till. Vi är då i Stockholm nu, vi har landat och klockan är nu... Jävlar vad mycket klockan. 1:30 är klockan och Rasse jobbar i Stockholm så han har en bil här som vi ska föra in till hans lägenhet i Stockholm också som han har eftersom att han jobbar här på veckorna. Det ska vi göra nu. Då har vi varit ätit på McDonalds och det var bland de sämsta McDonalds-serna jag har ätit på. Det var riktigt dåligt faktiskt. Men så kan det vara ibland. Ja, då har vi kommit fram till Rasmus lägenhet här och nu är klockan så mycket som 3 exakt, så vi ska gå och lägga oss nu. Men tack för att du kollade på den här videon och så hörs vi nästa.